Ingen nakenchock? Ingen nakenchock, det är ingen här. Jo, det är visst. Det är faktiskt en lagkamrat här. Tja, mitt namn är Sigge och jag har fått den stora äran att bli Folkets VM-reporter inför innebandy-VM i Malmö. Idag ska jag ta mig ner till Växjö för att intervjua Niklas Ramirez och känna av lite vad han tycker och känner inför innebandy-VM. Så haka på! Ja, men det här ska bli faktiskt sjukt spännande. Att få träffa lite spelare inför mästerskapet och känna ta pulsen och höra deras tankar faktiskt. Tjena, Sigge. Tjena, Niklas. Trevligt, trevligt. Trevligt. Fem bollar, fem koppar. Mm. Vad tror du? Vi får se, det är små koppar. Jag är inte sniper i landslaget, men jag gör mitt bästa. Ja. Mm. Du ska nog slå mig i alla fall. Ja, börjar du köra? Jag börjar. Till högra. Mitten. Oj, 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 oj. Då tar vi vänstra. Ah, lite utanför. Ett till. Nej, inte. Som skottteknik, vad är det viktigaste att tänka på? Oj. Blicken upp. Blicken upp, inte på bladet. Lite på bladet. Ja, först, ja, man ska lita på bladet, men först kan du ha koll så att du har bollen i bladet. Och sen när du har det så litar du att du har den hela vägen till skottet. Och då kan du bara kolla upp var du siktar. Ja, nu har du blicken upp. Det är bra. Ja, jag känner att jag tappar nästan bollen på vägen här, vet du. Ja. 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 Mina tips kanske inte var bra för dig. Ja, men de borde vara bra. Jag vann väl, tror jag. Men bra motstånd. Vem tror du, om man tar landslaget, vem tror du är bäst på ett sånt prickskytte? Ja, jag tror Johan Samuelsson ändå kan vara riktigt bra på sikte. Eller kanske Albin Sjögren. Gillar du att jobba ute i hörna? Ja, absolut. Uh-huh. Jag ska säga att jag är överallt på planen. Även om jag är back så är jag längst upp också. Okay, uh-huh. Så här har vi då fin ingången med vår logga. Mm. Ingen nakenchock? Ingen nakenchock, det är ingen här. Jo, det är visst. Det är faktiskt en lagkamrat här. Som också kommer spela VM. Ah, ja. Ludvig Persson. Vem är jobbigast att ha med att göra med ett omklädningsrum? Oj. Nej, jag skulle inte säga att det är någon som är jobbig. Nej. Jag skulle säga att vi alla har kul tillsammans faktiskt. Är det någon som är extra stökig då? Ja, det är kanske Ludvig där. Nej, det är inte. Nej, absolut inte. Nej, det är ingen som är stökig. Nej. Nej. Ja. Alltså, vad säger du då? Vem är stökig då? Om du tänker i landslagen nu alltså. Ja. Nej, men slarvig, då är det Enström. Alltså det är Enström som är slarvig. Mm. Det är det ju. Fansen har ju fått skicka in sina frågor till dig, så vi kan ta den första nu direkt. Vad har du för förväntningar på det kommande VM:et som stundar? Nej, men höga förväntningar. Alltså spela på hemmaplan. Inte alla som får göra i sin karriär. Även om han har gjort sina VM så är det inte många som får göra det ändå. Nej, men publikmässigt så är det ju att vi kommer ha stödet. Alltså, alla kommer heja på oss, i princip alla i hela arenan. Och när vi gör mål då kommer det... Ja, vi kände av det, vi som var med i Finland i Helsingfors när vi mötte dem i finalen i Hartwall Arena. Vilket tryck det var när finnarna gjorde mål och man fick ju nästan, alltså man fick gåshud. Även fast det var de som gjorde mål så var det liksom shit, det här var mäktigt liksom. Vem i landslaget sitter du helst bredvid på tåget? Tråkigt kanske, men säger jag Sankell. Det är för er kopplingar på ja, Göteborg också. Ja. Ja, men det kan jag tänka mig. Det är lättast att sitta när man är närmast enkelt. Ja. Vem tror du är jobbigast att ha att göra med i en tysk kupé? Sankell. Också. Eller mig själv. Ja, du kan sätta dig själv. Men, ja. Vem tror du är troligast att missa tåget? Enström. Ja. Varför det? han har ingen koll på något. Han behöver någon som håller han i handen. Gäller allt annat också egentligen? Ja. Ja. Ta tåget med SJ ner till Malmö och hjälp oss vinna det tredje raka VM-guldet.